Jack Eriksson, Joel Djurberg, Christian Sandelin, Andreas Nilsson. Läpp ut starten, Andreas Nilsson gör en klockren start. Vilken start han gör ifrån ytterspåret. Vilken rökare till start upp till ledningen före Magnus Westman på andra platsen. Djurberg på tredje platsen. Westman väljer att gå ut och ta alternativ direkt under första varvet. Det gör Eriksson också. Då är det Djurberg som är uppe på andra platsen före Sandelin på tredje platsen. Westman går ut på fjärde platsen. Eriksson på femte platsen. Taktiken här, Johan från Westman går ut och ta alternativ direkt och är nere på fjärde platsen. Vad tror vi om den? Nej, nog inte helt fel. Nu har han ju snackat på att jaga i fred, så att säga. Men Andreas Nilsson är fram i ledningen. Vi vet om att han åker fruktansvärt fort där ute på banan. Han gör ju det här och så satte han ju starten klockren. Ja, du, kolla vad han drar ifrån där fram i ledningen. Han åker så fruktansvärt fort, för det är definitivt inga utmaningar som vi snackar om nu längre. Nej, men... Nej, gud, men så ligger det bakom. Riktigt ordentligt. In mot alternativet. Djurberg kommer att gå ut. Sandelin blir lite lurad där. Fortfarande är kvar på en andra plats här då. Westman har närmat sig. Westman har närmat sig rejält. Djurberg kommer ut på en fjärde plats då. Jag tror att Westman skulle må bra av helt fritt spår. Han åker snabbare än Sandelin just nu. Han gör det. Känns det som i alla fall. Ja, och nu är han uppe i bakgaserna. Ja, det är han riktigt på. Christian Sandelin som ligger där framme på andra platsen. Men du, kolla där framme i ledningen, Johan. Andreas Nilsson ifrån Östmark. Vad snabbt han åker. Nu kommer Wessel att satsa på en ytterökare in i målkurvan här. Ja, han är nog mest uppe och markerar lite där, tror jag faktiskt. Men han tappar ganska mycket mark på det där tyvärr. Ja, det gör han. Och Nilsson är framme i ledningen, väljer att gå ut och ta alternativet. Helt rätt taktik från hans sida. Du, iskallt kört ifrån Nilssons sida kommer ut och kolla vilken ledning han har, Johan. Vilken ledning han har. Jätteledning kommer han ut med. Och då vet han ju också, om man har lite koll, då vet han att Sandelin måste in. Ja, han har nog ganska bra koll på det här läget, känns det som. Han såg att han hade en väldigt stor lucka. Det är nog nästan att han kan sitta och trumma lite på ratten nu, upp över hoppet där. Ja, det är det han gör också. Kör ett trumpsolo ifrån Mickey D faktiskt på Motorhead. Ja, jag misstänkte då. Jag tyckte jag kände igen dem. Men du kände igen beatsen där. Ja, precis. Ja. Ut på sista varvet misstänker jag. Nu kommer Wesse upp att attackera på ytterkidan där borta. Wesse rundar på ytterkidan upp till andra platsen. Sandelin blir helt tagen på sängen. Kastas ut i alternativet. Härlig omkörning utav Magnus Wesse Westman. Men det kommer inte att räcka till hur mycket han än tar i. Sandelin tappar en. Åh, han går i räcket också där. Får riktigt dragga kasta borta. Sandelin är nere på femteplatsen, samtidigt så är det hårt kampen nere om tredje, fjärde, femteplatsen. Det är Eriksson som har tredjeplatsen just nu före Djurberg på fjärdeplatsen. Sandelin på femteplatsen, Johan. Jajamän, men in mot mål lockar vi då vår gode vän Andreas Nilsson från Östmark. Så grattis till ett C-plats avancemang. Jajamän, in på landetplats, Magnus Westman på Skiltuna. Sen tajtar det till dem. Ja, fjärdeplatsen med Micke Eriksson, sen blir Christian Sandelin och Joel Djurberg rullar sakta in. Där.